Är du en tillverkare som letar efter samarbetspartners för produktion och materialsourcing? Eller industridesigner med uppdrag för något varumärke? Du kan också vara entreprenör med en produktidé. Då vet du att det krävs många steg från idé till färdig produkt. Ritning, konstruktion och kanske prototyp. Val av material och materialleverantör. Vem ska producera och hur mycket? Just det, förpackning ska också fram. Lager och distribution måste ordnas. Produkttester innan produkten når konsument. Kanske behöver du hjälp med marknadsföringen. Maker Square för samman kunskap och erfarenhet inom tillverkningsindustrin i Sverige. Grundat i Gnosjöregionen jobbar vi för att behålla och utveckla produktionen i landet. Vi har samlat producenter, materialleverantörer, konstruktörer, hållbarhetsspecialister, logistiker, marknadsförare. Ja, du fattar. Ett nätverk som kan ta en idé hela vägen ut till marknaden. Få hjälp med så många eller så få steg du behöver. Med Maker Square stämplar du ett hållbart Made in Sweden på din produkt istället för att outsourca tusentals mil bort. Hos Maker Square gör alla inblandade det vi är bäst på. Vi har produktionen och leverantörerna. Hos oss behöver du bara en kontakt. En one-stop production.